Trelleborg är landets sydligaste kommun på 44 000 invånare. Vi ska bygga många bostäder, 8 000 inom en 10-15 års period. Fler människor bor hos oss och fler blir äldre i vårt samhälle. Det sätter större press på vår administration och det gör att vi måste se över de processerna. Vi behöver digitalisera och robotisera vårt arbete så att fler människor kan lämna skrivborden och komma ut och möta våra medborgare. Klarar vi inte av det så är lösningen skattehöjningar. Vi har börjat titta på vilket arbete som vi gör som är administrativt som en robot skulle kunna göra istället. Det var en uppenbarelse nästintill. Vi reflekterade allihopa att det gick ju oerhört fort. Processen har gått väldigt lätt och det är lite överraskande. När det är stora omställningar så blir det ofta reaktioner hos personalen och friktioner. Här har samarbetet med våra konsulter flutit väldigt bra. Trelleborg är långt framme och vi har tagit in det. Och det ger möjligheter att minska administrativa kostnader. Och det letar alla kommuner efter, vill jag påstå. Inte bara kommuner utan också landsting. Processer som innebär ett möte, det kan du inte robotifiera. Men egentligen allting annat. Jag tror det var fantasin som sätter gränser där.